Bagus. God morgon. Massa snö på dig. Massa snö. Hallå, hallå! Idag tänkte jag visa faktiskt i växthuset. Tänkte jag visa temperaturen där nere. Jag kom hem häromdagen tidigt på morgonen och klockan var väl 6 på morgonen ungefär. Och det var i förrgår var det detta. Det var minus 17 grader ute då. Och så gick jag ner och kollade i växthuset. Där var faktiskt 2 plusgrader. När det var minus 17 utan tillskottsvärme. Vilken temperaturskillnad alltså. Satan. Och sen så dagen efter så var det minus 13 och gick ner. Då var det plus 3 där nere. Alltså det växthuset fungerar helt jäkla fantastiskt bra. Vilken temperaturskillnad är som sagt. Från minus 17 till plus 2 där inne. Det är grymt alltså. Så den där jordvärmen, att man gräver ner den en liten bit i marken. Plus då de lite isolerande väggarna och taket. Det gör underverk. Så jag tänkte gå ner och kolla där idag. Så får vi se hur det ser ut. Det är inte så kallt idag. Det är kanske bara minus 2 eller något sånt. Men ändå. Vi går ner och kollar vad det är för temperatur då. Jag har inte eldat en gång i vinter nämligen. Här vi ska bli mur. Ni ser att de har lagt stenar. Det ligger lite snö över. Så. Men... Här ligger ju sten som ska vara till muren längs hela nybyggnaden här. Och muren kommer ju gå från trädet här ungefär. Hela vägen här ska gå mur som blir som en avbrytare mot den ravinen som är där bakom. Där är en liten backe ner där. Så att ska gå mur här längs hela här. Det blir väldigt fint. Vi använder de här stenarna här. Kolla den istappen där. Den var inte att leka med. Sen har han Derek heter han. Jäkla bra murbyggare. Alltså. Han har renoverat den muren som är här. Som går här längs den sidan. Man ser inte så helt mycket. Ja, det ligger rätt mycket snö just nu. Men jag ska visa sen när det har töat lite. När det är mer klart. Han är jäkligt duktig på att bygga murar. Alltså. Helt fantastiskt jobb. Och sen så har vi ju muren här nere också som han har gjort. Det är lite rundade stenar. Ändå får han det så pass rakt. Så man ser muren där nere. Jäkla snyggt. Här ska vi ha det nya trädgårdslandet sen. Här vi har en upphöjd bädd där. Så man slipper böja sig till sallad och andra grejer som man ska ha ofta. Sen så blir det en lägre bädd här. Till majs och potatis och lite allt möjligt. Träden har lagt sig lite så av tyngden från snön. Ska gallra ut lite där i den dungen. Bland björkarna där. Så det inte blir så tätt riktigt. De blir så jäkla långa när de står så tätt. Och så kommer det lite snö så viker de sig. Det är bättre att de är lite mer bastanta. Då är vi inne i växthuset här. Ska vi se hur kallt det är här egentligen. Som sagt, det är inte... Jag vet inte hur kallt det är ute idag. Men minus... Det är nog inte mer än minus 2, minus 3 kanske. Idag. Så det... Vi ska se här. Avokadosarna mår bra, ser jag. Det har inte varit så kallt här inne. De klarar ju en hel del. Ska vi se den här. Det är plus 5. Plus 5 här. Så
Det är lugnt. Inga problem. Jag har tillkommit några träd. Jag köpte här faktiskt sån här häng japansk körsbär hängversion. Kikuchidare sakura heter tydligen den. De är jävligt fina de tycker jag. Köpte på rean. Lite udda att köpa träd så här års, men nej, man får passa på när det är billigt. Får man göra? Ja. Där är en vit version. Japansk körsbär. De är härdiga bra så att man behöver inte oroa sig för att de inte klarar sig. Så att det är lugnt. Kolla. 539 kostar sånt här stort jäkla träd. Och sen så då halva priset på det. Så 220 spänn. 220 spänn för ett stort träd. Det är billigt. Och så har vi en zon 1. Platan. De är jäkligt fina tycker jag. Löven är helt underbara. Stora, glansiga. Rätt så ljusgröna löv. Och så får de såna här bollar sen. Som hänger. Frökapslar som är, ser ut som en, ett snöre med en liten boll längst ut. Riktigt fräcka. Riktigt stort träd alltså. Men det största de hade där. Gått på 900 innan så det kostade ju 450 ungefär där. Sen ett till sånt hängkörsbär. Plus, sen så köpte jag en sån här. Det är sån här trädhibiskus. Woodbridge. En rosa variant. De är, den är väl, jag vet inte, zon 1, zon 2 kanske. Zon 2 skyddat läge, jag vet inte. Vi bor ju zon 2 och zon 3 här någonstans. Något däremellan. Skulle jag tro. Vi får se vad som klarar sig ute. Vi har ju en hel del växter som är zon 1 klassade som det. Men de har ju överlevt förra året i alla fall. Vintern då. Och vi får se om de, hur de klarar sig nu till våren. Om de kommer igen eller hur det är. Man får testa sig fram lite ju. Det får man göra. Det, vi har ju inte så jäkla kalla vintrar nu för tiden. Så det kan ju vara läge att passa på att testa lite nya växter som inte har klarat sig i de här zonerna innan. Det kan gå. Man vet inte. Den här är faktiskt väldigt överraskad över hur bra den har klarat sig. Det är en white sapote. Ice cream fruit, den här. Och den mår hur bra som helst här. Den har fått lite köldskada här på löven. Men i stora drag så mår den väldigt bra. Och den klarar sig lätt här. Men den är subtropisk, tropisk växt. Så den borde inte klara sig här egentligen. Men ja, som sagt, där ser man. Man vet aldrig. Man får testa sig fram. Här är ananasguava. Den här små frukter här. Får se. Jag har en del såna här frukter. Får se om de utvecklas till sommaren, våren. Det vet man inte. Men ibland så stannar de upp så under vintern. Och så fortsätter de utvecklas sen, senare. Sen kan jag också visa den här. Jag skaffade den förra året som jag faktiskt tog in för säkerhets skull. Den planterade jag här i växthuset innan. Och sen så köpte jag två till av de här. Gunnera. Heter den. Gunnera. De är ju riktigt fräcka så tycker jag. Sådana jäkla blad. De har ju blad som blir uppåt 3-4 meter kan de bli. I optimala fall. De blir inte så här i Sverige men de kan ju bli en 2-3 meter här i skyddade läge i Sverige. Bladen. Och massiva. Så att det är en riktigt fräck växt. Denna fick jag av mussan. Doyen du Comis. En päronsort som ska vara, enligt experterna, ska den vara världens godaste päronsort. Doyen du Comis. Fransk sort såklart, det hör man på namnet. Där ser man också, zon 1 till 2 är den klassad som. Så vi får se, men
Det ska nog inte vara några som helst problem, tror jag inte här. Då igen, du kommiss. Stort saftigt päron. Vem är det som ligger där bakom rhododendron? Vem är det som ligger där? Är det ett bakisdjur? Ja, bakis. Bakis. Hallå. Bakis. Oj. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Bakis leka. Det var allt för idag. Ni får ha det bra till nästa gång. Hej så länge. Hej.